Jag tänker att det här kommer, köttbullar kommer från någon sorts djur. Men jag vet faktiskt inte var köttbullarna kommer ifrån. Nej. Nötkött. Nötter. Från Ica. Eller jo, jag kanske vet. En fisk. Haj. Haj. Jag vet inte. Pandor. Gris eller kossor, tror jag. Det kan komma från, vad heter det? Björnar. Hästar. De har det jättebra. Bonde mjölkar ju dem på spenarna. Men det är inte så bra när de regnar om de har ett litet träd som de måste trängas där. Bönderna är snälla. Ja, det är de snälla. De mjölkar korna och tvättar korna.